Det är liksom E3 och Lukas och Mattias. Mm. Hallå! Är allt okej, eller? Ja, gud. Vi passar på att bara lära känna varandra, typ. Ja. Vi tre har kommit överens. Jag, Stefan, Ida och våra partners har kommit överens om att vi ska spela tillsammans. Och om Ida och Edin går och snackar i smyg och viskar tillsammans, då måste det betyda någonting. Jag måste veta, om vi kör tre tillsammans så måste vi... Ja, nej, för jag sa för vi vill inte vara här. Jag bara, om vi går och snackar nu då, så bara satt vi och pratade och bara lärde känna varandra. Fast nej, men ni sitter och viskar. Lär man känna varandra så pratar man vanligt. Ni pratar inte vanligt, ni viskar. Mm. Nej. Alltså, du är så fucking weird. Alltså, nej. Edin. Nej. Ni två, ni bara... Skojar du? Alltså, nej, jag orkar inte med två. Vi stod och pratade om London där borta. Det är lugnt. Va? Alltså, skojar hon? Va? Va? Jag är så fucking irriterad just nu. Ida går och snackar med Edin bakom min rygg. Och när jag väl frågar Ida vad fucking snackar om, så kan inte hon säga till mig. Hon sa till mig, men jag snackar med Edin, jag har varit i London, la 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 la. Jag köper inte det, så är det bara. Alltså, jag frågar Ida nu, vad snackar om? Vad sa du? Varför bryr du dig vad hon svarar? Ja, för det är något som pågår där. Alltså, vill du fucking spela med så spelar du med mig. Vill du inte så gör du inte det. Jag sa till henne. Nej, alltså, jag skiter fullständigt i vad det handlar om. Jag skiter i nu. Vet du vad jag sa? Nej, jag bryr mig. Alltså, det är något som pågår bakom min rygg. Om de försöker fucking köra ut mig, då kommer de inte lyckas med det. Eller så är det bara jag som typ inbillar mig allting.